De två giganterna, Fixbo och Thorengruppen på damsidan, de ställs ut för varandra redan här premiäromgången. Kalmar Hammar i läge, då går det undan. Hammar har med sig Johansson. Hammar går själv! Och första målet för säsongen för Rönnby från Linnea Hammar. Johansson hade ju läget för stund sen. Den där låsningen. Spel på bollen tyckte hon själv. Men om man hindrar ett ding. Spelar djupt. Ja, den är bra passning till Garay som hoppar bakåt mot Hanen. Som flyger in i målet och får hjälp dit också. Frislag i ett... Och sitter på någon också på frislaget. Tyckte det var lite väl nära. Men löser den då. Hansen boll, Hammar, Mätele, Johansson! För 3-0 Rönnby. Ja, det är bara ett boll här på egen plan halva. Hammar inblandad. Och Sjödin ges öppet mål och hon som brukar vara så skicklig på... Han har inte av folkstaten riktigt bland annat. Skicklig på Kovetskova. Renar och nu kommer utställningen på Sjödin. Han behöver vänta länge efter där mitten nyss. Reducera, det är tre. Sjödin. Kovetskova! Och då är det reducerat till 2-3. Samuelsson som studsar där, men Svarva kommer till läget med då. Lös boll och Hansen mål till 5-3. Kalmarsund kvitterar. Inte längre dit. Kovetskova. Bra spelare till Pettersson. Pettersson till Sjögin som missar den där med 2-12 kvar. Wow! Läge. Johansson på bortre som inte får träff och Hammar dyker upp på den bortre sidan. Och Stanko har väl revanscherat sig efter det slarviga. Och därmed så slutade 3-3 för ordinarie tid. Delat bort. Bostadsbänken delas ut. Ta till en förlängning. Check tappar den till Johansson som ser Hammar som blir 3-0-skytt. Avgör det här. Rönnby tar bonuspoängen. Efter att ha haft samtliga tre inför tredje perioden. Så snor man med sig en bonuspoäng hem. Och vinner det här till slut med 4-3 efter förlängning. Ja, exakt 1 sekunders avgjord av en bytt till 3-4. Målskytt var nummer 38 oktober klockan 16.00. Alltså om vi väntar till direkt idag. Det är 12 mål. Tack för att ni kom och ha en fortsatt trevlig kväll.